Vi drar på åkava till linje med parentesa. Det här är uppgave 2. På A. Vad ska vi ha? 5x, nej 5 parentes. X minus 1. Plus 7. Är lik 3 parentes x plus 2. På B. 3 parentes x minus 2. Plus 2 parentes x plus 2 är lik 13. Och på C 8 minus 2 parentes x minus 1 är lik 2 parentes x plus 1. Det är de uppgavene vi ska pröva att lösa. Pröva att lösa den först utan att se på lösningen, så ser du på lösningen efterpå. Lycka till!